My name's Ed Snowden. I'm 29 years old. I work for Booz Allen Hamilton as an infrastructure analyst for NSA in Hawaii. Ja, så lät det alltså när Circus Snowden drog igång i somras. Det var det allra första uttalandet, och i det här allra första avsnittet av Abecast tänkte jag prata lite om den här cirkusen och vad det har inneburit för, ja, oss alla. Det började den 5 juni med att Snowden kom ut och talade om att han hade hoppat av ifrån NSA och släppte de allra första dokumenten i samarbete med två journalister, tre stycken. Glenn Greenwald som jobbar åt The Guardian, som har en journalist till som jobbar åt The Guardian som jag inte kommer ihåg vad han heter, och sen Laura Poitras som är en känd dokumentärfilmerska. Det första dokumentet var 5 juni och släppte och handlar om att företaget Verizon lämnade ut metadata till NSA. Och sen så har avslöjanden kommit på en lång rad här nu, ända fram till idag. Det pågår fortfarande. Den senaste kom alldeles nyss, bara för några timmar sedan. Redan dagen efter 6 juni så släpptes de första slidesen om Prism, som var ett program som NSA jobbar med. Och det handlade om cloud-tjänster och att man försökte samarbeta tillsammans med FBI också och försöka få de här cloud-tjänsterna att skriva under avtal och lämna ut data till NSA och FBI då. Och det här skedde med stöd av lagen, och en lag då som heter FISA och sektion 702 i den lagen. De företagen som är listade på den här sliden som man skriver under avtalet är Microsoft, Yahoo, Google, Facebook, Paltalk, Skype, YouTube och Apple. Men det finns säkert flera företag som NSA har sådana här avtal med. Två dagar efter, 8 juni, så började det komma ut slides ända fram till den 11 juni om ett datamining tool som kallades för Boundless Informant. De här första slidesen innehöll i alla fall träningsmaterial, hur man ska träna sig på att hantera det här verktyget, och även så kallade mission capabilities from metadata records. Vad det betyder är bara säljargument. Vad kan man tjäna på? Vad kan man få fram ur metadata? Och för de som inte vet vad metadata är, så är det, om man pratar till exempel om ett telefonsamtal, ett metadata om samtalet är inte själva samtalet, inte ljudet i samtalet, utan det är istället information om samtalet. Allt annat än ljudet, till exempel vem som ringer, till vem man ringer, när samtalet påbörjades, hur länge man pratade och sådana saker. Det är metadata. Comes to telephone calls. Nobody is listening to your telephone calls. That's not what this program is about. As was indicated, what the intelligence community is doing is looking at phone numbers and durations of calls. They are not looking at people's names, and they're not looking at content. But by sifting through this so-called metadata, they may identify potential leads with respect to folks who might engage in terrorism. Jag tänkte jag skulle gå igenom lite snabbt bara ungefär vad som har hänt, en liten tidslinje. Nu ska jag inte gå in på detaljer, utan jag rabblar bara upp här. 20 juni så släpptes ett dokument där de gick igenom lite procedurer för hur datainsamlingen går till. 27 juni information om ett annat NSA-projekt som heter Stellar Wind. Och den 27 juni släpptes också en så kallad IG-report som var en sammanfattning av Bushs övervakningsprogram, hur de har utvecklats efter 9/11. After 9/11, they took one of the programs I had done, or the back end part of it, and started to use it to spy on everybody in this country. So, and that was a program they created called Stellar Wind. That was the separate and compartmented from the regular activity that was ongoing, because it was doing domestic spying. Den 29 juni släppte de lite mera slides från Prism om datainsamling då. Och 30 juni så släppte man information om ett verktyg som heter Dropmire. Just det var ett projekt som riktade sig till att avlyssna EUs ambassad i Washington DC.
Såna diplomater som jobbar på ambassader, de skickar inte vanliga telegram, utan de skickar särskilda telegram, så kallad kabelpost och eller diplomatpost. Och för att skicka de här diplomatmeddelandena så använder de en så kallad kryptofaxmaskin. Och det var den här kryptofaxmaskinen på EU:s ambassad i Washington DC som avlyssnades i det här Dropmire-programmet. Sen dröjde det fram till den 10 juli innan det dök upp flera slides. Jag ska säga också att, som ni säkert vet, ni som lyssnar på det här, så har i samband med varje släpp av slides så har man samarbetat också med olika tidningar som New York Times, Washington Post. Men 10 juli kommer flera slides om Prism en gång till och om ett nytt program som heter Upstream. Och Upstream, det betyder i NSA-lingo insamling av internet och teledata direkt via kablarna. Och då är det tydligen fiberoptiska kablar som det handlar om, i alla fall i den här sliden som släpptes 10 juli. 31 juli så kom den första informationen om ett NSA-tool som heter X-Keyscore. Och sammanfattningsvis så är det någon slags sökmotor som man kan söka bland insamlade data via. Ungefär tänkte som Google, fast för andra typer av data som har samlats in av NSA och alla de uppsjö av program som NSA använder sig för att samla in data. Så Prism och Upstream och Dropmire och det ena med det tredje. En särskild grupp som också samlar in data till X-Keyscore heter TAO, som står för Tailored Access Operations. Så det är som en hackergrupp som jobbar åt NSA. Ja, de genomför helt enkelt aktiva cyberattacker. Och TAO driver även ett system med servrar. Det sker under ett annat program och det som går under namnet Fox Acid. Och Fox Acid sysslar till att när man söker via X-Keyscore så kontaktar man de här servrarna som Taylor Access Operations driver via programmet Fox Acid och pang så genomför man. Och om det sitter en NSA-analytiker och vill veta någonting om Fredrik Reinfeldt, då så körs det något exploit-program mot Fredrik Reinfeldts dator. Alltså den är inte hackad i förväg, utan hackas live. Och man kan även genomföra andra typer av attacker som man in the middle, fast NSA kallar det inte för man in the middle, de kallar det för man on the side. Och de som vet vad man in the middle är, då betyder det alltså att om du har två datorer som pratar med varandra, A och B, och Alice på ena sidan, Bob på andra sidan, och mellan de två är det stora elaka internet, då kan en man in the middle är en person som kontrollerar en kabel som Alice och Bobs kommunikation går via. Då kan, om det är NSA till exempel, kan den klippa den här kabeln och koppla in sig själva där istället. Så när Alice tror att hon pratar med Bob, så pratar hon egentligen med NSA. Men NSA registrerar bara samtalet och skickar det vidare till Bob. Samma sak när Bob tror han pratar med Alice. Pratar han också egentligen med NSA, och NSA skickar vidare informationen, men sitter däremellan och lyssnar och kan även aktivt lägga sig i samtalet. Till exempel dekryptera trafik och sen kryptera om det med sin egen nyckel. Som är typiskt det angreppssättet för man in the middle. Och Prism, det kom också 8 augusti. Där handlade det alltså om sektion 702 av den här så kallade FISA-lagen. Och då kom det ut information om att NSA hade fått ökade befogenheter. De hade alltså ändrat i sektion 702 för att även bedriva riktad övervakning av amerikanska medborgare. Före den här ändringen så fick de bara spionera på utländska medborgare, men sen efter den här ändringen av sektion 702 så fick de även spionera på amerikaner. 9 augusti, dagen efter det här, det går inte undan här, vi tar dem i ordning. Så släppte Snowden och Company, Greenwald & Company, en ordbok med specialtermer för SSO. Och SSO och en annan avdelning inom NSA, och SSO står för Special Source Operations. Och det här handlar om telekommunikation, och framförallt GSM och 3G. Och information som samlas in från de näten runt om i världen. 16 augusti släpptes mer information om SSO och om ännu en avdelning som heter SID, SID,
Och SID står för Signals Intelligence Division. Och Signals Intelligence är de här dokumenten. Snowden-dokumenten brukar förkortas som SIGINT. SIGINT. 21 augusti hände det, då började amerikanska myndigheter att reagera här på Snowden-dokumenten. House Committee, finns någon annan myndighet som heter FISC. Och alla de började protestera och diskutera och debattera om NSA hade börjat spåra ur, och kanske de värsta kritikerna menar till och med att de kanske har blivit en stat i staten. Och för de som har läst statsvetenskap vet att det är inte särskilt positiva ord när man säger att underrättelsetjänsten har försatt sig liksom på fri fot och bildat en stat i staten. 23 augusti var inte så intressant. Betalningar för Prism. NSA gör ju inte det här gratis, utan de betalar ut pengar till Yahoo och Facebook och Google och de här för att få information. Och 30 augusti var det myndigheter igen. Kongressen som snackade om så kallade Black Budget. De presenterade sin budget och där så var det avsatts ett svart hål i budgeten för hemliga program. Så kallade National Intelligence Program, som är någon slags samlingsnamn för massa med sådana hemliga program. 1 augusti släppte man lite information om att man hade riktat in sig på att övervaka Al Jazeera. Det var den första informationen om riktad övervakning som kom, tror jag. Sen dagen efter så kom det information om riktad övervakning av franska utrikesdepartementet. Och det väckte väl rätt så stor uppståndelse i Frankrike. Sen 3 september släppte de något som heter SATC Slides. Jag vet inte vad SATC står för, men det var i alla fall, handlade i alla fall om Mexiko och Brasilien. Sen var det något intressant. Den 5 september då släpptes information om ett program, NSA-program som är förkortas för Bull Run. För det handlar om att NSA hade infiltrerat olika standardiseringsorgan för att medvetet försvaga standarderna som används på internet så att de ska bli lättare att avlyssna. Och exakt vilka protokoll och algoritmer som var sårbara, det är ännu inte känt. Men det står ju bara att man har infiltrerat, men inte exakt vilka som drabbade. Det antyds att SSL och TLS är sårbart i alla fall. Om ni inte vet vad SSL och TLS är, så är SSL någon tillägg som togs fram av Netscape på 90-talet för krypterad trafik på internet. I början så använde man bara HTTP, det är okrypterad överföring. Och sen så satt man på Netscape själva och hittade på en standard för att kryptera HTTP, och då kallar man för HTTPS. Och det S står för SSL, Secure Socket Layer. TLS uses prehistoric cryptography, meaning that 1995 era stuff. Uses a lot of bad stuff. One of the things that it does is it uses AES in something called CBC mode, which we can talk about later. Using a MAC, which a MAC is a message authentication code that prevents tampering with the message. It uses it in a particular construction that we call MAC then encrypt. The biggest reason that it uses all of this old obsolete crypto is that the people who designed these protocols wanted them to be backwards compatible. So they made a bad version in 1995, and here we are in 2013, stuck with their bad versions. Det var vissa inbyggda svagheter i SSL som lever kvar än idag trots ett antal uppgraderingar. Bland annat har man döpt om det från SSL till TLS, men den grundläggande svagheten är fortfarande kvar. Det räcker inte bara att kryptera, för då blir man sårbar mot en man-in-middle-attack. Man måste även autentisera, och det gör man med en message authentication code, heter det, en MAC-kod. Och den här ska beräknas på det krypterade datapaketet. Men i SSL så gör man tvärtom. Där beräknar man MAC-taggen på klartexten innan man krypterar. Och det är det största felet med SSL. Så att det har blivit mycket diskussioner här nu efter, redan före Snowden släppen, men framförallt efter Snowden släppen, om att man borde skriva om SSL från grunden och göra rätt. Gör rätt. Men problemet är att det är så spritt, alla använder det, så det är inte så lätt att bara byta ut. Hur som helst, Bull Run var jag inne på. Ja, det var det att de hade försvagat precis. Ja. Sen nästa var något släpp om Petrobas och VPN, krypterade tunnlar över internet. Samma dag släppte man också information om något som heter Stormbrew TV. Det var en fotografier som någon har tagit, det var inte ens dokument, från liksom publiken under ett föredrag om projekt Stormbrew. Och projekt Stormbrew handlar alltså om sådana upstream-insamling av data via fiberoptiska kablar.
direkt på internets så kallade backbone. Sen då är det bara en dag till 9 september innan det kom nya slides, den här gången om smartphones. Och då smartphones, då, det var sårbarhet. En sak kunde attackera både iPhone, Samsung, de här Android-baserade telefonerna, och BlackBerry. Alla tre stora typerna av smartphones kunde man attackera. Och BlackBerry var ju tidigare, hade man ju trott att den var säker, att Android-telefoner och iPhone-telefoner var mindre säkra, men BlackBerry var mer säkra. Men det visade att nej, de kunde attackera även BlackBerry. Så det var ju en ganska stor nyhet den dagen. 11 december var lite annan information om samarbete med Israel. 16 september om autentisering av kreditkort. 20 september, slides om Belgacom, ett belgiskt telekomföretag, och det har varit också stor skandal i Belgien då. 28 september kom det nya slides om något som de kallar för contact chaining i ett program som heter Synapse. Och ja, det handlar om snabbare analys av utländska mål. Och då släppte man samtidigt en illustration som visar hur tele- och e-postdata kan användas för att bygga en graf över relationer mellan utländska mål. Det var vi klara med september. Vi är snart framme. Vad är det nu? Nu är det december. Okej. Okay. Inne på oktober, 4 oktober, släppte man en drös dokument. Och det vart rätt så stor uppståndelse, för de här dokumenten handlade allihopa om Tor. Det här anonymiseringsnätverket. Och ett av dokumenterna var en presentation om de-anonymisering av Tor-användare. Alltså hur NSA kan knäcka anonymiseringen och ta reda på vem som egentligen ligger bakom. Och en specifik attack som släpptes i ett annat dokument hette Egotistical Giraffe. Och det kan du ju slå upp på nätet om vi vet exakt hur den attacken går till. Men det var i alla fall en attack mot Tor-användare för att de-anonymisera dem. Och sen 4 oktober kom också de första avslöjandena om GCHQ, som är den brittiska motsvarigheten till NSA. 6 oktober så kom information om Brasilien, som varit en stor skandal där, och till och med brasilianska presidenten började reagera och ställde in officiellt möte så där med amerikanska delegationen. 14 oktober kom det flera SSO-slides. 20 oktober Mexiko. Och även reaktionen blev ju likadan i Mexiko, att presidenten protesterade högljutt. Men jag vet inte om han ställde in någonting, men det var i alla fall kraftfulla protester. Dagen efter kom mer information om Boundless Informant, specifikt mot Frankrike. Och där var man ju jättesur och upprörd i Frankrike också. Det här var liksom som droppen och bägaren, va? Och någonstans här så börjar man komma till en nivå där bägaren börjar rinna över både till höger och vänster. Det blev fullt med fulla bägare, va? 22 oktober, ännu nya Prism slides. Och vid den här tidpunkten så började också EU dra åt sig öronen, och man började arrangera möten i EU-parlamentet om det här, va? Hur man skulle gå vidare. The purpose is to monitor, be able to monitor what people are doing. You build social networks for everybody. That then turns into the graph, and then you index all that data to that graph, which means you can pull out a community that gives you an outline of the life of everybody in the community. And if you carry it over time from 2001 up, you have that 10 years worth of their life that you could lay out in a timeline that involves anybody in the country, even senators and House of Representatives, all of them. The dangers here are that we fall into something like a totalitarian state like East Germany. Sen kom en SID, det var den här Signis Intelligence, en memo om övervakning av världsledares telefoner. Det var ju stora skandaler där också. Och sen så grädde på moset, dagen efter kom information om en riktad cyberattack direkt mot franska presidenten och hans stab och deras datornätverk. Sen dagen, 2 dagar senare, 27 oktober, kom information om spioneri mot ambassader världen över. Det finns ingen hejd på det här, va? 28 oktober släpptes slides med grafik som visar övervakning av telefonsamtal i Spanien. Och de var säkert sura i Spanien också. 30 oktober däremot, då kom det bombnedslag. Project Muscular, som handlar om datainsamling från Google-användare. Och det här visste ju alltså inte ens Google själva om. Den här informationen kom från NSA:s interntidning som heter Special Operations Weekly, som bara är till för att NSA:s egna anställda ska läsa den. Och i det här Muscular så alltså
ska vi se, just det, data som man får ut från Prism, från Google till exempel, är ofta krypterad. Men Muscular, då installerar de avtappningspunkter vid internationella landsgränser. Och ja, man ska inte gå in på tekniska detaljer, men de processar i alla fall det här insamlade datat och försöker genom svagheter i protokollen, och det här var framförallt mot Yahoo, så hade de reverse-engineerat protokollet så att de hittade en svaghet så att de kunde få tillbaka klartexten. Och sen skicka in det i det här systemet Pinwheel, som var någon slags motsliknande som X-Keyscore. Jag vet inte om de är ihopkopplade. En lustig detalj här var att NSA fick problem på grund av att det blev för mycket data som kom från Yahoo, så att man hann inte med att analysera det. Och då kommer på en fiffig lösning, nämligen att sätta in en flaskhals på själva internet backbone, så att trafiken för alla blev långsammare. Och på det sättet så passerar det mindre data över internet, och då hann NSA med att analysera allting. Och det här Muscular-programmet skulle hinna med. Första eller 3 november släpptes information om NSAs strategiska plan. Sånt där tråkigt som man sitter somnar när företaget går igenom. 4 november, nya SSO-attacker mot Google och Yahoo. De så kallade midpoint slides. Sen släppte 4 november, det har hänt mycket här. Då släppte man också en listning av diverse partners till NSA i olika länder, ännu mer information om Boundless Informant, mer detaljer om projekt Muscular och en slide som kallas för Windstop Collection. Den har jag inte kollat på, Windstop, jag vet faktiskt inte vad det är där. 17 november släppte de slides om Royal Concierge, hur man uttalar det. Det är i alla fall identifikation av diplomatiska hotellreservationer. Så att när någon diplomat bokar ett hotellrum, pang, så slår det här Royal Concierge, då börjar den larma och man börjar övervaka här var, vem som bokar hotell var. Och sen så, vad man gör sen, det vet, det framgår inte, men man kan ju misstänka att man kollar att folk inte bokar hotellreservationer på misstänkta platser. Kanske för att lämna ut information till främmande makt eller vad vet jag. Samma dag släppte man också information om DSD 3G. Och 3G är ju en mobiltelefonstandard som kommer efter GSM. Och det handlar mycket riktigt om 3G och i mer specifikt 3G i Asien. Och NSAs övervakning av 3G-telefoner i Asien. 19 november släppte man en himla massa kursmaterial från ett antal NSA-kurser. Och guidelines för inhemska FBI-operationer då inom USA. Alltså riktigt, och för amerikanerna är det här en stor grej. Man skiljer på om man övervakar utländska medborgare, alltså vi här i Europa och alla andra i hela världen som inte bor i USA, och inom USA. Sen släppte man ännu mer information om samling av metadata, alltså det är metadata och metadata. Och så släppte man också information specifikt om insamling i Norge. Och som jag minns så blev det rätt så upprörda känslor i Norge den dagen. Men sen visade det sig ett par dagar senare att det var ju faktiskt norrmännen själva som har samlat in den här datan. Och sen gett det till NSA. Och det kan man ju tycka att det var ju rätt så spektakulärt. Men sen har det ju faktiskt visat sig senare att även att man gör likadant i Sverige. Men jag kommer till det strax. 20 november. Information om... just det, man hade hackat holländska internetforum för att komma över info om användare. Men det här var väl likadant där, det var holländarna som gjorde det själva och sen lämnade jag över till NSA. Släppte också ett memo om ett så kallat UK-US deal om att lagra information om britter. Även britter som inte har misstänkt för brott, och det här är också en stor grej om man är intresserad av juridik. Att skilja på att övervaka en person som är misstänkt för brott och skilja oskyldiga personer, eller åtminstone personer som inte är misstänkta för brott. Because even if you're not doing anything wrong, you're being watched and recorded, and the storage capability of these systems increases every year consistently by orders of magnitude, to where it's getting to the point you don't have to have done anything wrong. You simply have to eventually fall under suspicion from somebody, even by a wrong call. And then they can use the system to go back in time and scrutinize every decision you've ever made, every friend you've ever discussed something with, and
attack you on that basis, to sort of derive suspicion from an innocent life and paint anyone in the context of a wrongdoer. För då har man, börjar man övervaka personer som inte är misstänkta för brott, ja, då har man passerat någon slags gräns, va? Mellan vad vi kanske kan anse en västerländsk demokrati och mer öststatsfasoner. Och inte nog med det, utan man lämnade även över informationen till USA. Det har ju så att säga varit öppna kranar däremellan. Åtminstone i ena riktningen, från Storbritannien till USA. Jag vet inte hur öppna kranarna var åt andra hållet. Samma dag, 22 november, släppte man information om Boundless Informant. Mission Capabilities from Metadata Records. Det låter som en repetition av tidigare, men det var väl mer information antar jag. Och så släppte man information om datainsamling från Afghanistan och Norge. Och jag tror det var den här dagen som norrmännen avslöjade, norska underrättelsetjänsten, att det var de själva som hade samlat in den här informationen och inte amerikanerna. Dagen efter så kom ett nytt bombnedslag. Det visade att NSA hade skrivit malware, alltså virus och trojaner, och infekterat minst 50 000 datorer runt om i världen. Och sen efter att datorerna blev infekterade så samlade de information på de infekterade datorerna och skickade över internet tillbaka till NSA. Samtidigt så släppte man ett dokument om strategiplan, och det här dokumentet var nyare än det gamla som man släppte tidigare. 26 november så släppte man information, slides som kallas för Microsoft Cloud Exploitation, som då är vad det låter, hur man hackar Microsoft molntjänster. Jag minns inte om det var i samarbete med Microsoft eller utan Microsofts vetskap, men jag misstänker att även om det var samarbete så skulle väl säkert Microsoft förneka det. Och sen var det ju lite intressant att man, som man släppte samma dag, information om radikalisering. Och det här handlade om att meningsmotståndare skulle övervaka särskilt noga om man skulle hitta diskrediterande detaljer om dem, som till exempel om de porrsurfade. och sen skulle man läcka information om det här till media. Det skulle få motståndare till NSA att framstå som radikala extremister. Vad kallar man det för? Karaktärsmord. Samtidigt så släppte man en slide som kallas för Microsoft Monkey Puzzle. Också var ett lite roligt namn, men det betyder det här var att i ett NSA-program som riktades mot Google och Yahoo så attackerade man även Microsoft via det här programmet, som inte var, egentligen var till för att attackera Microsoft. The NSA specifically targets the communications of everyone. It ingests them by default. It collects them in its system, and it filters them, and it analyzes them, and it measures them, and it stores them for periods of time, simply because that's the easiest, most efficient, and most valuable way to achieve these ends. So while they may be intending to target someone associated with a foreign government or someone that they suspect of terrorism, they're collecting your communications to do so. 30 november, nu är vi snart i nutid där, släppte man information om AIVD SIGINT. Och AIVD är en holländsk, och i samma sak i Brasilien, CSEC Slides. De har jag inte läst. 2 december var det Australien, DSD-data därifrån. Och det var, vad var det? Det var mobiltelefoner igen, 3G. Och briefing notes, ja, samma dag, 2 december, släppte man briefing notes om G8-mötet och G20-mötet som gick 2010 i Kanada. Och det här är ju också rätt så känslig information. Det är inte meningen att information därifrån ska läcka ut hur som helst, va? 4 december var det information om ännu ett nytt NSA-program, FASCIA, FASCIA-programmet. Och det här handlar om mobiltelefoner. Och de slidesen visar grafik över hur mycket data man har samlat in och när. Och då släpper man samma dag även en slide med, som kallas Chalk Fun Foreigners. Och det är någon slags program för att spåra mobiltelefoners roaming-data. Och roaming, för de som inte vet det, är när en mobilenhet överlämnas från en operatör till en annan. Typiskt om man är ute och åker bil eller något sånt. 5 december, nu är vi nästan i nutid, så släpptes information om att svenska FRA spionerade på Ryssland. Jag tänkte vi skulle lyssna lite vad FRA är för någonting. FRA är en militär myndighet i Sverige som kan ta reda på vad andra skriver på internet, vilka sms de skickar och vad de säger i sina telefonsamtal.
Ja, precis. Men hur kommer Ryssland nu in i den här bilden? Och många av de telefonledningar som går från Ryssland går också förbi Sverige. Så därför har FRA stora möjligheter att spionera på ryssarna. Och det har vi också gjort, det säger dataexperten Edward Snowden. Mm, det var en bra sammanfattning. Den sista informationen jag har är från 8 december. Då kommer information om att NSA har direkt tillgång till FRAs kabelavlyssning. Det betyder att de har feta linor rakt in i de system som lagrar data som FRA har samlat in. Men FRA, de förnekar ju allting och säger att de sållar innan informationen lämnas ut. Men ja, man vet ju inte vad man ska tro. Om det skulle visa att det inte stämmer så är det inte första gången i världshistorien som en myndighet har förnekat någonting som senare ändå har visat sig vara sant. Ja, att det handlar ju inte enbart eller ens huvudsakligen om svenska nationella intressen, utan här finns en stor partner som ligger i bakgrunden och trycker på och är väldigt intresserad av att det här ska lösas på ett så smidigt sätt som möjligt så att man kan få tillgång till det här materialet och den här trafiken. Men vilka är det då som har tillgång till den här trafiken? Vad gör de med informationen de har samlat in? Any analyst at any time can target anyone, any selector anywhere. Where those communications will be picked up depends on the range of the sensor networks and the authorities that that analyst is empowered with. Not all analysts have the ability to target everything, but I, sitting my desk, certainly had the authorities to wiretap anyone, from you or your accountant to a federal judge to even the president if I had a personal email. Ja, det låter ju kanske inte så himla tryggt. Och man kan väl sammanfatta de här Snowden-avslöjandena med att inget av det här var väl egentligen några nyheter. Det som är nytt är att den här övervakningen och insamlingen av data är mycket mer omfattande än vad som tidigare har varit känt. Och att de samarbetar med, ja, i stort sett alla underrättelsetjänster i västvärlden. Och jag personligen tycker att det är bra att folk får veta hur det går till. Och en del säger, ja men det gör väl inget, det är bara USA, det är våra vänner, det gör väl ingenting om de lyssnar. Men USA är fortfarande en främmande makt. Och det står ju i grundlagen att Sverige inte ska lämna ut information till främmande makt. Tänk om det hade varit Moskva istället som man hade lämnat ut information till, eller Peking. Det hade ju inte sett så bra ut, va? Men när man lämnar ut till USA, det är egentligen inte så särskilt mycket bättre. Och Sverige är fortfarande officiellt neutralt. Jag vet att en del säger, ja men nej, men Sverige, det är bara neutralt på pappret, i praktiken så är vi redan med i NATO. Ja, kanske det ligger till på det sättet, men i så fall så får man väl skriva in det i grundlagarna. Och jag tycker inte att det är bra att samarbeta allt för tätt med USA. För USA är inte särskilt demokratiskt längre. Det kanske har varit det en gång i tiden, men de är definitivt på dekis nu. Och det blir mer och mer totalitära tendenser där borta. Det ligger ju under Sveriges värdighet på något sätt att sitta allt för tätt i knät på USA. Och jag vet att de som resonerar säger, ja men Sverige har inget bra försvar, man måste lita på NATO för att kunna försvara oss mot ett angrepp. Men det stämmer inte. Ett medlemskap i NATO förbättrar inte Sveriges säkerhet. Ett medlemskap i NATO skulle visserligen öka vår försvarsförmåga i krig, men det innebär samtidigt med all säkerhet att vi blir anfallna om det blir ett nytt krig med Ryssland i Europa. Och jag tycker att dagens politiker är väldigt klantiga som mer eller mindre utsätter Sverige för onödiga risker. Ja, det är ungefär så jag tycker. Och det är samma sak med det här samarbetet med NSA och med USA. Edward Snowden har nu lämnat över texter till journalister på Sveriges Television. Och i de texterna står det att svenskarna spionerar på Ryssland och att svenskarna sen har berättat om det för sina amerikanska vänner på NSA. Det är bra att samarbeta med USA, men Sverige ska även samarbeta med andra länder. Och man ska inte lita 100%, det är som en aktieanalytiker säger, man ska inte lägga alla ägg i en korg. Samma sak med Sveriges utrikespolitik. Sverige borde inte heller lägga alla ägg i en korg och lita blint på USA och NATO. Det gäller att se mot morgondagen, se mot framtiden och inte stirra sig blind på gårdagen. Den politiker i regeringen som har ansvar för FRA är försvarsminister Karin Enström.
Hon säger att det är bra att spionera på andra länder. Vi behöver ju ha en väl fungerande försvarsunderrättelseverksamhet för att skydda Sverige mot yttre hot. Ja, svenska myndigheter behöver få veta om något annat land hotar Sverige eller om farliga terroristgrupper skulle planera attacker mot oss, säger Karin Enström. Ja, men till vilket pris? Jag menar, hur stort är terroristhotet egentligen mot Sverige? Jag menar, vad kostar? Vad är personlig integritet värd egentligen? Alltså, hur mycket är vi beredda att riskera för att få behålla vår personliga integritet? Det är ju en avvägningsfråga. Om man tar till exempel med spionerandet på Sveriges befolkning och på trafik som passerar via Sverige. Vad tjänar Sverige på det? Okej, vi kan få reda på om det är terroristhot mot Sverige. Okej, men det finns inte så mycket terroristhot mot Sverige. Och vad kostar det? Jo, alla människor som bor i Sverige känner sig övervakade. Vågar inte säga fritt vad de tycker och tänker, utan censurerar sig själva när det är något som de tror skulle kunna uppfattas som opassande. Så lägger de inte ut det längre. Vågar liksom inte säga, för de vet att de är övervakade. Och snart så vågar man ju inte ens privat säga någonting som man tror skulle kunna uppfattas som opassande. Och då är vi ju liksom långt bort i Östeuropa under kalla kriget, va? Då är det ju liksom inte längre västvärlden. Och är det verkligen värt det för att stoppa ett hypotetiskt terroristhot?